Sådär, ja, då var det torsdag igen, det är den 22 januari och det är dags för ett nytt snack med Krille. Hur är läget? Bra, va? PDA-helg, full rulle. Jag vet att det är jackpottar, så att det kan bli en dyr eller en jättetrevlig helg. Det är jackpottar rakt ut på allt spel som existerar, tror jag. Ja, det är väl så. V75 och så är det extra V7 på söndagen där. Tyvärr tror jag inte de har lagt PDA-loppet inom V7. Jag har alltid velat haft det som DD2, men under alla år så har jag tyckt att det ska läggas en dagen dubbel 2. Men nej, jag tror att det bara är vanlig V7, men det går väl, det ligger kanske inom, jag har inte sett, jag har inte hunnit köpa programmet idag, det kanske ligger inom något av de andra spelen. Och så jackpot, Europa-tips, jackpot, stryktips och allt. Allt, det är jackpot överallt. Ja, nej, men man får säga det, de som inte har hittat riktigt till Prida Medic än, alltså, vad rankade du förra årets Maharaja-seger där över häftiga upplevelser? Ja, jag tycker det var häftigt. Det är väl värd också. Jag har gjort några försök där, inte riktigt räckt till, mött en övermakt då. Nu känns det väl lite grann som att fransmännen kanske inte har någon riktig superstjärna. De pratar om den här appen Quick här då. Det är väl upp till bevis. Jag tyckte väl, jag tror, är det rekord för svenska hästar i år? Hur många är det? 4-5 stycken med, va? 4 i alla fall som jag vet om. Det är många. Det är ju svårt, det är ju jättesvårt där nere. De tävlar en gång per år. Det där har vi pratat om förra året för mig. Man tittar, jag brukar alltid säga att de här som äger hästar i Sverige, de är totalt ointresserade hur mycket hästar springer in. Jag menar Rune Andersson och Margareta Valenius Kleberg, ett par hundra miljoner hit eller dit för dem, det har ingen betydelse. Är det så? Alltså? Ja, det är klart det. De har ingen aning om hur mycket de vinner. Om det är 1 miljon eller 150 000, det har inte de en aning om när de står i vinnarcirkeln. Det är jordnötter för dem. Men de här franska hästägarna, där har du 10 gånger pengarna. Det är riktigt. Det är de här, heter de, jag kommer inte ihåg, Markisinnan av... Ja, det är riktigt. De tävlar en gång per år. Det är det här loppet, that's it. Inget annat. Nej. Men, ja precis, det är Bergsåker. Ryktet går att det ska bli jättepengar här. Och det är väl, jag vet att det är barfota förbud ikväll på Åby, där vi spelade. Och jag begriper inte varför, banan ser jättefin ut. Men jag kan aldrig tänka mig att de får köra barfota på Bergsåker. Det är långsökt, va? Så att, vi ska inte prata om förra veckan där, för det var, jag vet inte, jag kommer inte ens ihåg loppen, det var ett par tusen utdelning, va? Men det var en väldigt intressant sak. Jag har inte så mycket att göra nu på dagarna så där, så jag gick in och tittade på någonting som heter Björnkollen med Björn Goop. Jag tycker han är så himla påläst och trevlig, han och Erik tycker jag är överlägsna när det gäller att prata. Och jag hade sett det här programmet förut, det sänds ju på ATGs hemsida då, där han rankar sina chanser och gör en V7 av bästa spik, bla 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 bla. Men han säger alltså helt öppet inför sista loppet mellan familjen Untersteiner, vad heter det? Nothing But Class, startraketen, och så hedershästen då som fick gå med skor, och det visar sig att den inte alls klarar vad hon heter. Herr Hatrol. Just det. Han är inne på det, att det är diskussioner om att det ska bli körning om ledning, så där kan ni lägga bort. Det här har de gjort upp om innan. Sa han det? Är rätt ut? Ja, rakt ut. Det är rätt så... kontroversiellt. Ja, det är det. Ingen har reagerat. Inte ett ord i media om det. Jag fattar ingen. Han säger det rakt. Det här har de gjort upp om innan. Vem som ska få ledningen och vem som ska köra i rygg. Och det är liksom... Det är det här sättet jag spelar på. Man måste kunna läsa hur kuskarna tänker. Vilka stallorder de har fått. Vem släpper till vem idag. Det är lite som formuletten där när de släpper fram första föraren, även om andra föraren leder liksom. Nej, men just det han säger, att det är de som tror att det blir körning i det här loppet. Och jag sa ju samma sak 2 dagar innan. Jo, men du säger ju alltid sådana saker, men det är lite överraskande att Goopen säger det. Jag läste någonting, ja det blir jag ju. För att, jag vet, vart inte, liksom, det där är ju rätt kontroversiellt att säga. Alla vet att det är så, utom då de aktiva själva, de blå neker ju totalt. Det ska finnas något sånt. Men jag reagerar kraftigt på det. Men hur som helst, vi ska ta fram lite V75 här. Alla pratar om att det ska ge utdelning, och det handlar om nyom Robban Berg. Jag ska dra en fråga bara till också. Jag vet inte om du såg Idrottsgalan där.
Det var väl ändå ganska roligt att se att Örjan fick kom trea där, va? I Jerringpriset. Ja, det är klart det. Ja. Nu är det väl ett dåligt sportår. För att, nej, om inte Helena Johansson fick bragdmedaljen inom travsporten, då ska ingen annan någonsin få det. För det hon gjorde, det går inte att förstå. Nej. Det var som att jag ska vinna Way Hay Championship eller något sånt där i boxning. Nej, men när inte hon fick bragdmedaljen, då ska ingen annan inom travet någon gång få ett sånt här stort pris. Men det är kul att han kom trea, det är ju fantastiskt. Hästen var där också. Alltså nu var det ju, vi snackade bragder och sådär, men alltså Jerringpriset är ju ändå den som är mest populär i stugorna. Ja, det är och det ju. Att han kom trea där och Zlatan kom åtta och så vidare, det är ju ganska kul faktiskt ändå. Ja, men det var väl ett halvdant idrottsår, va, för svensk del, kändes det som Sara Sjöström, det är klart. Ja, två manliga idrottare fanns ju stort sett ingenting att plocka av. Nej. Nej, man kan väl säga att jag menar, landslaget i skidåkning tycker jag var stort att de tog OS-guld igen. Det tycker jag är stort alltså. Ja. De vann OS-guld andra gången i rad sådär, ja, överlägset. Men det var ungefär som det inte var någonting för att tjejerna gjorde ett sånt bragdlopp, överraskningslopp, va? Ja. Ja, ja. Ja, ja. Nej, men vi går väl på. Nej, det här. Apropå Björn Goop där. Däremot så kan man få sticka ut hakan. Jag har spelat honom och vinna Prix d'Amérique med Timo K. Vad får du för det? Ja, vad fick vi? 15-16 gånger. En kompis som spelar på förtidsspelet där nere i Paris. 15-16 gånger någonting. Är det ett fast odds? Ja, spelar du på franska poolen får du väl fast odds, va, när du förtidsspelar. Jag är för mig alla. Jag är inte riktigt säker, jag har inte fått det bekräftat än, men jag är jätteinne på honom att han får att den i alla fall helt fel odds, tycker jag. Den startade väl någon gång i december där och körde invändigt och liksom, den där har de preparerat. De satte ju upp Björn Goop redan efter Elitloppet, så var ju PDA det stora målet. Och, ja, han har väl i alla fall 10 hästar han kan välja mellan att köra i det här loppet på söndag. Så att, jag tyckte det var ett bra spel. Ja, kul. Ja, det skulle bli spännande att se. Men vi går på den här veckan då. Ska vi se. Precis. Vi ska hoppa på här. Jag ska ta fram lite grejor. Så där någonting. Jag ska vi ta upp ett sånt där också. Så. Titta vad fint det blev. Som sagt, alla pratar om stora pengar. Det handlar om Robban Berg. Jag vet inte om Svante Båt är på semester, men Robban har väl, jag tror han är favorit i 4 lopp eller någonting sånt där. Så att, ja, det är upp till honom om det ska bli pengar. Och det kan faktiskt inte vara så dumt. Nej. Om det är upp till honom. Nej, första loppet här tycker jag är fel favorit. Karamellen här ska ut och möta hingstarna. Och visst, den var kanonbra, men nu är det då skor runt om. Vi gör, det här V7 är baserat på det. Jag tycker att Västerbo High Flyer ska vara första rankad häst. Jag tror att den är bättre till och med en Karamella oavsett. Men ja, ser bra ut på sträckan. Quesi ska med. En etta högst upp i raden på den. Det blir inget roligt att göra ett dåligt lopp på lördag. Då ryker det mycket poäng. Då har en trea kvar på Solvalla. Det är inget roligt. Nej. Så den där är startsnabb också. Det är mycket möjligt att den kan ta sig till ledning här. Så att 2, 4, 6, 5 har jag med. Jag har tagit bort ettan på grund av skorna. Okej. Okay. Ja, så många av Nurmos hästar vill ju gärna ha icke-skor. Så de 4 har vi med i det här loppet. Yeah. Ja, nästa lopp har jag Rino Dox först rankad. Det här är ju klurigt att räkna på de här. Den som står bäst inne tycker jag tvåan är Rigeljärven. Det är väl då tveksamt här om det kan ta lite lång tid innan han sitter i ledning. Jag tror att han kommer köra sig till ledning efter ett tag, men jag vet inte hur lång tid det tar, men den är rolig. Sträcka på 7% just nu. Så 14 2 5 11 8 har jag med. Okej. Okay. Guldivisionen. Ja. Samma här. Ledningen tar fyran, Going for Gold SAS. Den har vilat länge här nu. Ja, det gäller att få ordning på den där igen här nu. Jag trodde den skulle bli en ny superstjärna en gång i tiden. Men det har strulat, skador och skit på den där. Var det våras eller somras, eller var det längre tillbaka i tiden som den vann några lopp alltså? Ja, när han var 4 år där så vann han ju
Ja, det är bara att titta, han tjänar alltså 100, han tjänar 1,8 miljoner. Förra året tjänade han 150 000. Så det är klart det var när han var 4-5 år. Mm. Den är bra. I det här loppet så väljer jag att ta bort, jag brukar ta bort någon hårt sträckad. Och det är Kanacka. Jag tror inte att hon räcker till riktigt i det här loppet. Mm. Det är bara en känsla jag har. Jag tycker hon har form ett år här nu. Men jag tror hon dalar lite. Och det är den jag tar bort. Den är väl i alla fall på 21,5%. Andra sträckade i loppet. Jag har 9-4-2 eller 9-2-4, det spelar väl inte så stor roll. Nian först, Daniel Redens, Örjanläge, 9, det gillar han. Mm. Och fyran och tvåan, plockar bort femman. Mm. Mm. Bra. Vad säger du om det, om gulddivisionsloppet, har du någon klass? Ja, det har den väl inte. Det här är ju Frankrike helgen. Det är ju jättemycket hästar där nere, både lördagen och söndagen. Strömberg har väl en jättechans att vinna Prix de Luxemburg på lördagen med, vad heter han? Ja, som Erik Adelsson kör. Ja, som pulveriserar allting. Mm. Jag kommer inte på namnet, men hur som helst. Hans R. Strömbergs där, den har en jättechans att vinna, tror jag. Okay. Nästa lopp, jag undrar, blir den med sträcka? Det kan nog vara så, Digital Collection här, Robban Berg. Men det är 2-6. skor på, tjänat lite pengar de här hästarna. Ska springa för långa distansen. På det här lopp, på det här raden har vi råd med 1, 2, 3, 6 stycken. På det andra kan jag säga att jag har alla hästar. Jag rankar sexan först då, men jag är inte alls säker på det. Jag tycker den är alldeles för hårt sträckad. Jag har rankat 6, 4, 9, 3, 2, 1. Rent generellt så tycker jag att man ska kika lite grann när Torbjörn Jansson kör Robbans andra hästar. Det har gått bra. De har haft ett bra år tillsammans. Så det verkar fortsätta. Mm. Så 6, 4, 9, 3, 2, 1. Det skiljer alltså 10 gånger sträcken på 6an mot 4an. Det är, nej, så mycket ska inte skilja. Nej. Nej. Den är bra den där. Ja, okej. Okay. Ja. Nästa lopp är dagens första spik. Och det är även spik på nästa. Det här är det loppet många vill gardera. Det är ofta det skräller och det här. Men jag väljer att spela lite mycket hästar i de andra loppen här. Eftersom det är stora pengar på gång. Nikita Brolin på springspår här. Jag tror att Uffe Olsson är stenvass på voltstart. Jag tror han träffar rätt. Och ja, det kan till och med bli ledning. Det blir en bra resa där framme. Men det kan vara att han kör sig till ledning bara efter ett litet tag. Det är ingen omöjlighet. Han är offensiv, har respekt med sig på Bergsåker. Ja, jag tycker en bra spik till de sträckan. Strax under 20%. Inte ens favorit, men den blir nog det till slut. Så jag väljer att spika den. Mm. Alltså det är ettan Alva Garbo på framspår som är mest spelare. Ja, men det är ganska jämnt om emellan. Ja, vunnit årgäng, tävlat i Norge lite grann. Och ja, det Jag tror ändå att Nikita Brolin är bättre. Och framförallt är det ju Uffe Olsson då som är stenvass och springspår. Det luktar lite ledning efter ett tag. Jag hoppas det. Mm. Vi köper den. Vad bra. Ja, vi spikar den. Även i nästa lopp spikar. Men där är en favorit. Men det är Diego Bocco. Ja. Han har varit äckligt bra att ta här. Och nu möter han väl det enklaste motståndaren han mött hittills i alla fall. Mm. Ja. Om Örjan ger sig iväg i tid, vilket han sannoliken inte alltid gör. Men skulle han göra det, då det är alltså han bara vinner. Har du någon fördel att Berkut Bocco och åtta där är struken för honom? Ja, ju färre hästar desto bättre. Det är klart det. Mm. Mm. Men jag tror den är rätt så överlägsen här. Och ger han sig iväg i rätt tid så Örjan, då tror jag han bara vinner det här loppet. Den enda sträckmässig är Jorma Kontio där med Finish Future. Ja, Finish Future som jag ser en barfota häst. Nu är det skor på. Mm. Så att, lite långt ut där. Sexan i så fall skulle väl jag ha lite tidigare om jag fick säga en andra rankad häst. Mm. Fyran där, tvåan. Men ja, jag tror nian är överlägsen. Mm. Bra. Mm. Sista loppet kommer vi då till och nio här då med Berg. Jag tror att ettan är precis lika bra som vad heter den? Cashem. Och det skiljer alltså 15, tror jag, 3 gånger på sträckan. Det är klart jag rankar ettan först. Mm. Jag tror de är lika bra de där två. Det handlar väl om Cashem har ju vunnit 2 med skor. Den andra verkar ha gjort ett bra lopp där med skor på Bergsåker med Robban, men jag rankar den före trean i och med att det är
så pass bra sträckskillnad. Så att 1, 2, 3, 5, 12, 10 har jag med här. Mm. Liberty Face. Har du gjort någonting bra? Mm. Mm, just det. Den har vi med också. Mm, har vunnit tidigare på vilka tal av Bergsåker. Men som sagt, det här är väl alltså mer skor, men ja. Vad sa de på nyheter? Jag låg och tittade på vädret. Vad sa de? 5, 6, 10 grader kallt där uppe? Nej. Om du måste ha skor på Åby idag, då är det klart det är skor där uppe. Mm. Ja. Är det 2160 rader? Ja, 160 rader får du bjuda på det jackpot. Ja. Mm. Den stora varianten här, jag har väl lagt till några hästar här i första, lade jag till 1 och 9. Tvåan ska vara före fyran där. Nej, det ska det inte vara. Fyran ska vara före tvåan. På det andra loppet spelar det inte så stor roll, eller på den andra raden så att säga. Men vi kan inte sätta dem rätt då. Kan du göra det? Kan ändra till 4-2, eftersom jag tror att fyran kommer ta ledningen i det första loppet. Så 4-2, 6-5 och 1 och 9 där då på systemet va? Ja, just det. Ja. Andra loppet är det exakt. Tian åkte med också. Tyresvarten med Torin Jonsson. Just. 14, 2, 5, 11, 8, 10. Mm. Sen är det 9, 4, 2, 5, 3 då i gulddivisionen. Du ändrar då ordning på dem där. Spelar det någon roll? Det spelar ingen roll. Bara nian är först. Ja. Mm. Jag ska flytta på den bara så det ser rätt ut här. 4 och 2. Så, och så 5 och 3 extra då på det här ja, systemet. Ja, precis. 5 och 3 plockar vi med där. Mm. I långloppet här då tar jag med hela högen. Mm. Med sexan som jag kommer även ha den som utgång då. 6, 9, 3, 2, bla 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 hela vägen. Allihopa. Mm. Nikita Broland i spik. I femte. Ja, jag, bara för att hålla ordning på den då. I fjärde loppet där så hade du... det kanske inte spelar roll där, men jag tänkte sätta upp det. 6, 4, 9 hade du. Du hade fyran som andra häst i det andra systemet. Ja, vi kan ranka upp den här som Bertil istället. Den är Bertil redan innan, men vi kan säga 9, 4. Det är sexan som är viktig. 6, 4, 9, 3, 2, 1. Ja, och sen alla då i stora där. Så går ja. Till femte loppet, ja. Femte ja, loppet var spiken som du sa, ja. Just det. Ja, just det. För jag kan säga att jag spelar inte med bäst rankad, utan jag sätter ut egna reserver, fasta reserver. Ja, ja. På mina system spelar inte så stor roll. Det är ju om du spelar med bäst rankat som det är viktigt. Just det. Nikita Brolang, spik. Mm. I sjätte loppet och nian så har jag då sexan som jag pratade om. 6, 7, 2, 4, 11. Mm. Sista ettan först. 1, 3, 2, 5, 12, 10. Där har du behållit samma hästar. Ja. Mm. Och den här gången så hittade jag ingen variant på... någon kuskar eller poäng eller någonting. Så jag har bara spelat med utgångar. Mm. Jag har spelat med Örjan i första, Örjan i tredje. Mm. Och Örjan i sjätte. En av dem ska vinna. Örjan ska vinna ett lopp. Mm. Utav dem. Sen har jag då storfavoriten i långloppet, Robban Berg. Digital Collection. Mm. Mot båda Bergs hästar i sista, 1 och 3. Mm. Där är... det kostar lite extra att ha den här dubbla eftersom det är så få hästar. Men jag tycker att ettan är så pass sträckvärd. Mm. Och den ska vinna. Egentligen vill vi inte att sexan ska vinna i fjärde där då. Nej, det vill vi absolut inte. Nej. Vi vill sitta kvar med 1 och 3. Gärna 1 då. Mm. Absolut, i sista. Och där kanske vi kan få en som... om vi sitter kvar där kanske vi kan få det som Björn Goop sa, att kan hålla ut de här treantalet, släpper trean till ledningen och sen får en Robban köra undan lite så han får luckan. Mm. Vore väl trevligt? Ja, just det. Ja. Mm. C-hästar i första, 1 och 9. Mm. 2 i andra, 2 i tredje, 5 stycken i långloppet. 10 bakåt. Mm. Sen har vi 2 i sjätte. Mm. Och 3 i sista. Det kostar 3 270 kronor det här. Mm. Skulle jag gå in och göra ett kurskrav här till exempel att Örjan ska vinna 2 lopp. Mm. Så det reducerar ner lite grann, men det är marginellt eftersom jag har honom som utgång i 3 lopp. Så att, just det. Ja, det blir inte så stor skillnad när jag förstår det. Du har redan, det är ju nästan som ett kurskrav redan. Att du skulle ta bort den och säga att Örjan ska vinna ett lopp istället. Ja, precis. Så kan man säga. Men för de som vill sitta och leka sen då, så kan man ju gå in och lägga till att Örjan kanske ska vinna, beroende på hur man rankar honom i de andra loppen, att han ska vinna 3 lopp. Då eller 2 i alla fall. 2 i alla fall. Ja,
Men två ger inte så mycket. Men tre, då drar det iväg ordentligt. Okej. Okay. Ja, du menar att reduceringen blir ganska kraftig då alltså? Ja, om du lägger att Örjan ska vinna tre till exempel. Ja. Eller Örjan och Robban då ska vinna fyra totalt i omgången. Då drar det iväg. Mm. Då får man ner det ordentligt. Absolut. Ja, då så kan man ju till exempel bygga på då få en större reducering. Men nej, 92%. Mm. Det är lagom tycker jag, 90-92. Mm. Någonstans. 3270 kronor, men det är bra. Vi säger att de som är svärmorstipset på lilla raden, vi säger att man skulle ha det lilla raka systemet som vi hade första där. Ja, ta fram den här då, namnlös. För det som jag fick en synpunkt på var att ett svärmorsystem är, de är inte så bra på att reducera kanske. Nej, det kan man verkligen inte, det kan man verkligen säga. Ja. Men, vad ska man säga då? Då tycker jag att man ska sätta sexan här, Digital Collection, ja, mot då, ja, ettan i sista, trean är ingen rolig. Nej. Ettan är roligare. Ja, just det. Ettan och sexan helt enkelt där. Det är ju en ja, reducering. Mm. Ja, då kommer du ner ju strax under 250 spänn någonstans. Ja, men det är bra. Det är bra. Mm. Så, vad någonstans fint då. Där. Ja, ska jag ta och lägga ner de här, va? Var är jag någonstans? Där. Får byta till Skype och så får du... Precis. Avsluta skärmdelning. Där, va? Ja. Klickar du utanför där. Och där ska vi gå in. Så. Du är värsta tekniska proffset alltså. Ja. Jag börjar lära mig lite sakta här. nu ska vi se. Frida Merik går alltså... Nej, ligger inte inom V75-spelet. Nej, det gör jag inte. Syn. Mm. Men du kan väl upprepa den tipset du hade. Björn Goop alltså med Timo K, ja. Ja, de andra här, Appen Quick och Roxane Griff och de här, de kommer ju stå alltså alldeles för låga. Så jag tycker Timo K är en riktig skjutare. Det visar ju sannoliken på Elitloppet där den vann från alla positioner och till och med från ledningen. Och det kan inte jag komma ihåg, den har vunnit från ledningen till senast. Den verkar lite vek, men den verkar ha fått hårdare psyke och Björn upp och den där verkar trivas jättebra. Mm. Och rapporterna går i dur, träningsrapporterna, och sen fransmännen är mästare när de inte tävlar på hela vintern och de kör och preparerar lopp och sen kommer de ut i PDA, då är det ordningställt. Mm. Och han körde ju, man körde någonting Prix de Bretagne i höstas ihop med Timo K, va? Nere ja, han tävlar under hösten, men just det här, han har inte varit med på vintermeetinget kan man säga. Nej. Han ville tävla sparsamt. Så att, ja, det är min vinnare på söndag i PDA. Det är bra. Får man upp det oddset, vill säga att om man skulle leta upp det oddset nu och spela på den, så hur långt ner ska man gå för att spela på den, om man nu säger så, om man inte kan hitta 15 gånger? Ja, 10 gånger i alla fall tycker jag är spelvärt. Ja, men det är bra. Spela några tusen euro på. Några tusen, om man ligger och skräpar någonstans. Ja, men är det något annat, skoj, är det något annat skoj som händer då, Krille? Nej, det är det väl inte. Det är väl tråkig Oberad började det med idag, så det var inget roligt. Vi hade en bra läge på Europatipset igår, vi fick in den där. Vi hade ruskigt bra spikar, men tyvärr vann favoriterna, så det var lite synd. Men annars så, nej, som jag sa, det är jackpot där precis hela helgen. Det är överallt är det jackpot. Och då, just det, så är det inte längre. Nej, just det. Om nu Robban Berg skulle ha en bra helg uppe på Bergsåker, då luktar det ju lite grann att jackpoten fortsätter att gå vidare. Man vet aldrig. Nej. Ja, men det är bra. Vi hoppas att det sitter i helgen då. Ja, det gör vi. Vi kämpar. Det gör vi. Ha det bra. Hej så länge. Vi hörs sen. Hej då.